Over 60 show height, 5.03. Det kom lite folk, därför blev det så långt, men vi fick i alla fall lite videor på. Alltså jag fick filma lite de här varningsvisarna också, det är bra. Alla verkar fungera fint. Också konehiss. Nästa likadan som de övriga hissarna. De andra här. Nu är tre likadana hissar här. Jag tror att det här är A eller C-trappan. Första eller sista trapphuset. Långsamma. Så borde de moderniseras så småningom, de är gamla. Men de är riktigt bra skick. De har bytt de här handtagarna. Tidigare hade det varit så här tre räck. Eller så är det bara så här nytt skydd här. Thank you.